och känner mig utvisad när mina kompisar tog slut. Trupperna gick i attacken och snart så blir jag rädd. Men mina tankar gick en helt annan väg. Vi kämpade till slutet och jag blev ensam kvar. Jag trodde snart att jag också skulle dö. Jag skulle vilja inse att mina kompisar inte fanns. Jag var en grönman, ibland döda på ett fält. En grönman i mörk.